Bofors tvingas ställa om till civil produktion, men nu hotas sommarjobben av den nya pansarbärplocken. Nu är det klart vem som blir ny tysk finansminister. Bert i Sesam. Vem är det okej då, din lilla fjolla? Är det 10 snabba? Lasse och Christer har förberett sig i över ett år. Nu åker de sitt första Vasalopp. Hur många mil har ni i kroppen innan Vasaloppet? Ja, det är svårt att säga, men vi har ju kört 2,5 då ett par gånger, så att, ja, vad kan det bli? Minst en mil. Kolla mina bomber, är det inte kanon, jag droppar dem var du vill. Kolla mina bomber, är det inte kanon, jag droppar dem var du vill. Men måste inte alla vara med och betala nu när krisen är som den är i det här läget? Du menar i denna situationen? Jo visst, men vi tycker att vi under en följd av år har tagit vårt fulla ansvar. Nu får någon annan ta vårt fulla ansvar. Ta de läpparna, ta de läpparna, ja! Vi tar de läpparna. Vad tror du att det beror på? Det är bara för att man blir det. Stressigt. Anna, vad gör du i England? Men ser det här ut som England? Tjena Per-Ola, det är jag. Hur är vädret i London då? Hallå? Vi måste ha fått en väldigt dålig linje. Hallå? Du kan ju ringa åt mig istället. Jag tror att... Du vet väl att storleken inte har någon betydelse. Ring TV-shop och beställ din Doro. Doro passar alltid din telefon. Du vet väl att storleken har betydelse, men en Doro får plats överallt. Vilken ära. Underbar. Jakob. Jakob. Jag kommer när jag kommer, säger jag! Ett annat sätt att imponera när du dansar discodans på olika folkparker är att göra den klassiska kängurun. Leifs dansskola presenterades av OLVs Nöt och russin mix. Världshistoria skrives när det gamla rives år 91, tralala. Sovjet är nu borta, Gorbis kom till korta, allt har vi sett, haha. Har varit den norra delen, stora och lilla fiskebanken och farvattnen utanför Gären och Lista. Med Östnytt. Östnytt TV. Jaha, då vill ni veta vädret imorgon i Östergötland. Sen stiger temperaturen på dagen och det blir omkring 0 grad. Solet och fint väg. Ja, trevlig dag. Och på. Fråga, då snäll goe patron, kan jag få restera lite med lånet? Och sen kommer Stellan Skarsgård in och säger, de har tagit min motorcykel. En korv utan fina. Vad pratar vi om? Jag har glömt. Ja, jag vet inte heller. Ni kan väl inte mena att jag ska behöva komma hem tidigare för att vara med om nattningen av mina egna barn. Det är sånt som sossar gör. Det är sosse-Sverige. Det är sosse-göra. Det är väldigt lätt för Henrik Hjälp och Johan Trams att sitta här. Utan det är sånt som kanske sårar oss höginkomsttagare som sliter som små råttor för att få det här förbannade landet att gå ihop. Är det synd om kungen?
Kungen, han är, det är inte synd om honom. Han är ju lite mesig. Han måste ju lära sig att sätta ner foten, gubben. Alltså. Fan, hånad av Hey Babi Ribba-gänget. Fan, Idi Amin, han hade plockat fram en jordfräs och så han gjort parmesan av det där jävla huvudet. Sen hade han åkt till FN och ställt sig och garva åt hela världen och petat tänderna med David Hellenius jävla reben. Varför får man inte sätta ut signalkräftor i svenska vatten? Ja, det kan skicka ut fel signaler. Robert. Nej, men jag får prata till punkt. Aktuella rapport har använt en bild av Robert som läser Aktuella rapport. Exakt. Då har Robert stämt dem. Och då blir jag... Ja. Trevligt om det hade varit en kille. Hur länge ska man göra? Suger av killen, asgarvar. Om Flen var en fågel, vilken fågel skulle Flen vara då? Ja, någon sån där som åt ass. Kollar in angreppsvinkel. Du går runt och hittar du liksom... Man känner lite på hur man så... Och sen, hittar öppningar så att säga, där du kan gå sen in. Sen så börjar man brottas. Sen brottas du ut och bara helvete. Här... Du gör någonting här nu. Ja, det stämmer. Alltså, självaste Kenta Finell med oss här i Stereo, Peter Settman och Fredde Granberg! Visst är de många? Välkomna till Snacka om nyheter. Hans viktigaste mål med besöket det tycks ha varit att sälja på oss en massa naturgas som vi inte är ett dugg intresserade av. Så då skickar vi fram energiministern eftersom Anders Sundström är den närmaste nätack man kan komma utan att vara direkt oartig. Ja, nu är det inte skomakare här utan skräddare ni ser. Det är därför det här kallas för presskonferens. Den här bilden är fullständigt unik. Ja, men när man förhandlar till sig 2006... Man får ligga i om man säger så. Ja, där rök familjeprogramstämpeln. Ta ett annat citat. Jag ska fylla det själv. Ja. Det är det tomrummet i kransen där. Och då är det äntligen dags för vår egen variant av adventsstake, fyra skenbara ljushuden. Och frågan Stefan är, vem är den veke som behöver snoppas av? Ingela har sagt att hon har haft vissa problem att nå upp över ratten i familjens Jaguar Daimler. Men det är väl som i politiken, det är inte så noga om man ser vägen, bara man får styra. Hon säger så här, det här är lite komplicerat, men skulle du kunna säga till Jeltsin att tolken har somnat? Under statsbesöket i Stockholm hade Boris Jeltsin tagit med sig egna livvakter som på ett diskret sätt smält in i gatubilden. Ska man anmäla 7-åringar? Ja, det tycker jag. Helt generellt sådär. Det är lika bra de vänjer sig. De blir anmälda förr eller senare i alla fall. Lika bra de lär sig när de är små. Är det bara jag som tycker det är lite upprörande? Ja. Nej men alltså det är bara tolkat. De har inte vårt största parti. Den knutna även i byxans parti. Nu var vi nära Clinton igen känner jag. Man har tallkottar på flyget. Man får inte ha metallkottar därför att
då ger det utslag i den andra. Det är kottar man inte var. Det är bara kottar helt allmänt. Nu är vi på Clinton. Om man belyser knävecken så kan man lura kroppen och tro att det är dag mitt i natten. Och snacka på så sätt... om Clinton. Ja visst. Det var en ficklampa. Där har vi den. Här kommer en ny melodi. Angen skiman. Hon hade röd kavaj och liksom Lasse Werner så gick hon lätt på svaj. Och det är inte bara glasbitar. Den senaste tiden har man hittat även andra hemskheter på McDonald's. Tvingades resa i turistklass. Vilket hemskt öde för mannen. Och för turisterna. Vadå hör inte hemma i vadå? Begåvningar hör inte hemma i politiken. Nej, Clinton hör inte hemma i familjeprogram. Döva hör inte hemma i lägenheten. Hela världen chockades när man i torsdags i Kina avrättade landets längste man. God kväll.